Apropå kloner, Sam. Ja, det känns som att vi borde prata ihop oss lite mer innan vi börjar spela in. Mickey 17 är regisserad av Bong Joon-ho och i huvudrollen ser vi Robert Pattinson. Mickey dör när han sänds för att undersöka om en planet är beboelig, men det gör inte så mycket, för när det händer så skickas bara en ny klon. Regissören här, Bong Joon-ho, har regisserat en väldigt, väldigt bra film tidigare som har vunnit Oscar för bästa film, filmen Parasit. Ja. Nu när vi satt och tittade på den här filmen, jag blev sjukt sugen på att se Parasit igen. Ja, märkligt nog, jag har inte sett om den. Inte jag heller. Nej. Jag såg den då. Ja. Väldigt lättillgänglig. Det finns liksom inga ursäkter. Nej, det är samma sak för mig. Så det är inte bara ditt fel. Det är mitt eget fel också. Det är inte mitt fel att du inte har sett Exakt, den. exakt. Men den här gången så talar de inte koreanska i filmen. Nej. Det här är en engelsktalande film. Med allas vår Batman i huvudrollen, om man säger så. Men det är fan inte mycket Batman här. Han gör sin röst så specifikt för den här filmen. I died and I was just born again. Det är verkligen väldigt ljus och tanig. Ja. Det är inte första gången regissören gör en actionfilm på engelska med en superhjälteskådis i huvudrollen. Snowpiercer. Just det. Jag gillade Snowpiercer. Det här handlar ju om Mickey som signar upp att lämna jorden och bli en expendable. En person som då dör han, då bara klonar de en ny version av honom. Ja, alltså hans jobb är att dö. Så att om de vill typ testa ett nytt botemedel mot någonting så får han prova det först. Ja. Stackarn. Och så dör han. Och Mickey 17, det handlar om den 17:e Mickey. Att ha förväntningar på den här filmen som går ihop med logik och filosofi, den filosofiska dilemmat av att klona människor. Skippa det. Det finns logiska hål här, ingen idé att tänka för mycket på det. Den här filmen är en saga. Det är sci-fi, men inte på en vetenskaplig nivå. Det här är mer kul grej. Men vad tyckte du då? Vi såg ju precis klart. Ja, och det är intressant att titta på film med dig så här, för att det är ju då precis när vi har sett klart som vi sätter oss och tittar. Och vi pratar aldrig om film innan vi recenserar dem. Vi har ju lärt oss att vara verkligen pokerface med varandra. Om det inte är verkligen, verkligen bra. Och tyvärr, Sam. Det här var verkligen, verkligen bra. Nej. Du tycker inte det? Nej. Varför inte det? För det inte var det. Det var bra. Så. Nej. Okej. I det här läget, för mig, så blev det... Det är så pass alltså? Tyvärr. Ja, okej. Men är det för att du jämför det med typ hans tidigare alltså Parasit till exempel? Eller är det Nej, absolut inte. Det var så länge sedan som jag såg Parasit, så att jag minns den som väldigt bra. Ja. Det jag skrattade åt och tyckte var roligt med det här, det var inte nödvändigtvis skämten. Nej. Utan det var då Mark Ruffalos performance. Det var roligt för det var överdrivet deluxe. Ja, han och Toni Collette spelar ju liksom the first lady och typ presidenten på den här expeditionen. Ja. Han är så jävla over the top. Ja. Och det blir så kul att titta på hur han spelar. För han verkar vara jävligt rolig. Han har skitkul. Och hon också. Dead forever. Now that the memory is gone, which body goes first? One of the times, twice the fun. Och då går jag in och tänker så här, hur mycket är då egentligen det här skådespelarregi? Och bara skådespelarna som bara gör vad de vill. I och med att regissören inte är jätteduktig på engelska, ser han de här nyanserna? Han har ju skrivit filmen. Ja, replikerna. Själv. Ingen annan. Nej, men det är baserat på en bok. Jo, det är sant. Koreaner har ett annat sätt att se på film och göra film. Det här är typ mer det. Alltså, jag kunde typ få de vibbarna ibland, att det inte fanns något regi i skådespelet. Nej. För ibland tyckte jag det var fint. Alltså det var lugnt, det var amerikanskt. Och sen ibland så blev det så här, det här är ju en jättespexig komedi. Jag hade svårt att se vad tonen var. Jag hade inget problem med tonen. Jag och Sebbe i det här fallet har tydligt olika åsikter gällande filmen. Jag tyckte faktiskt filmen var väldigt underhållande. Du vet hur jag är som person. Jag älskar ju sagor. Det är som att det är så här teater fast ändå inte. Och jag ser att skådespelarna har väldigt roligt. Och jag tycker om sci-fi. Tycker Pattinson gör ett jättebra jobb och de andra skådespelarna är allihopa. Det är ingen skådespelare som är dålig i den här filmen. Det var kul att följa med i den här världen. Jag tyckte inte det. Nej. För jag tyckte den var väldigt ointressant. Det var ingen värld att titta på.
Nej, det som var intressant var att han blev klonad over and over again. Men sen är det ju inte så mycket mer av det. Utan det är han man följer i då den här. Och då tänker man att det ska vara en jätteknasig värld och allting. Men det är egentligen inte det. Utan det blir den här klassgrejen lite grann. Alltså jag har full förståelse för varför du tycker så. Nu börjar jag förstå lite från din synvinkel och det du förklarar. Det är logiskt det här. Jag tror att det här är en smaksak, den här filmen. Absolut. Alltså typ så här, skulle jag ge våra följare tips, då skulle jag säga, ja men fan, ni kan se den här på bio. Det här var underhållande. Jag skulle nog också säga, ja men fan, gör en chansning. Det här är ingen film som jag avskyr på något sätt. Nej. Men det är ingen film som jag säger spring och titta. Nej, jag fattar. Jag tror att hos väldigt många så kommer det liksom landa och bli väldigt mediokert för dem. Men för många andra så tror jag de verkligen skulle uppskatta den här filmen. Men jag tyckte den blev liksom för bland. De roliga koncepten och idéerna, de touchade bara vid dem. Och sen var det väldigt mycket som var inslängt också, förmodligen för att det är baserat på en bok. Toni Collettes karaktär är jätteintresserad av såser. Så, plocka bort det, kasta ur det ur filmen. Det är fortfarande exakt samma film. Ja, gud. För mig blir det underhållande för att karaktärerna har sina små egenheter istället. De kanske inte har ett ark som jag bryr mig om, men i och med att hon är så jävla bra skådis. Ja. Och det är så för mig räcker det i det här fallet. Liksom. Hade det varit en sämre skådis, dra åt helvete. Men Toni Collette fucking grym alltså. Ja. Och det är samma sak med Mark Ruffalo. Alltså, han gör det här så jävla bra. Och han har säkert tagit inspiration från den riktiga världen. Vissa politiker som har så här väldigt stora egon, blir lätt smickrade, kanske inte så smarta egentligen. Varelserna hade kunnat se mycket mer intressanta ut. Ja, intressanta hade de absolut kunnat vara mer. Jag tyckte de ändå var rätt övertygande rent biologiskt. Jag saknar Starship Troopers. Oj, det här var inte det. Nej. För er som har följt oss väldigt, väldigt länge, ni har ju förstått att jag och Sebbe, även om vi ofta tycker lika när det gäller filmer, så händer det då och då att vi tycker olika. Ja. Och jag menar, det här är ju det som är bra med oss två. Det är ju att vi har två olika åsikter. Ja. Så att när ni tittar på oss väldigt, väldigt mycket, då så här, någonstans så här, men jag kanske mer lutar åt Sebbes åsikter när det gäller film. Och jag ibland lutar åt Sams åsikter när det gäller film. Det är intressant att veta för vår del. Så berätta gärna. Sam säger ja, Sebbe säger ja, sure. Men vi nämnde ju i recensionen att det här är baserat... Men vi nämnde ju i recensionen att det här är baserat på en novell. Och det finns faktiskt en uppföljare. Antimatter Blues heter den. Så vi får se om någon gör en uppföljare på den novellen. Men medan vi väntar på det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Och tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.